Hej, jag heter Johan. Jag tänkte visa hur man lägger till ett kursupplägg på kursplanering.se. Vi har här online-sajten kursplanering.se. Den tänker jag inte mecka med nu för att jag vill inte lägga upp testinnehåll där. Den är faktiskt på riktigt. Så jag har min lokala kopia av den här webbplatsen där jag gör saker. I dagsläget får du gå in på Content, Add Content och Course Offering för att lägga till ett kurstillfälle. Kurstillfälle är alltså något som har lektioner i sig, det är alltså en faktisk, en grupp som du har och håller undervisning med. Så det kan till exempel vara det här, matte 2B våren 2013. Jag ska hålla mattekurser 2B som är våren 2013. Så kan jag lägga till, säga här att det här är matematik. Canonical course betyder i princip nationell kurs eller så. Allting här är på engelska och håller på att översättas. Det är ett beta-testningsläge på det här så att allting inte är klart än. Här, matematik 2b. Så vet webbplatsen att det här är matte 2b det handlar om. Man kan lägga till en beskrivning på det här kurstillfället om man vill det. Jag tänker plocka lite dummy-text. Kopiera här. Klistra in. Här kan vi då göra någon beskrivning om kurstillfället. Berätta vilken bok vi har eller någonting speciellt, jag vet inte. Spara. Då ser det ut så här. Än så länge så har jag inga lektioner inlagda i det här kurstillfället. För att fixa det så får man gå till administer här och igen, det syns på engelska, jag är lite ledsen för det men så är det just nu. Här är en massa tomma saker, för jag har inga lektioner. Längst ner finns det en schysst ruta för att lägga till lektioner. Och det här får man i dagsläget göra manuellt, jag jobbar på det, vi får se. 2013-01-14, det är på måndag, klockan 08.20 kanske var första lektionen. Den är 60 minuter lång, så där kan jag skriva då. Jag kopierar det så har vi samma lektion. Eller på tisdagen kanske vi har klockan 10.25. 60 minuter långt. Och sen har vi på torsdagen klockan 14.10. Tänker jag göra 50 minuter långt. Och sen har vi klockan 15.00 till 16.00. Det finns en viss poäng med att göra dem ungefär lika stora. Kommer vi se sen. Vi har dubbelpass här på torsdagen. Av någon anledning. Ja, det här blir jättebra. Lägg till. Så. Då har vi här en lista med tomma lektioner. De har ingenting planerat för sig än, men vi har datum på dem. Och det är trevligt. Klickar jag på min flik här som heter View så kommer jag få en kalender. Som visar var någonstans de här lektionerna ligger. Trevligt. Och ska se, jag går tillbaka till administer här. Så kan jag göra, nu är de här tomma, de har inga namn, ingen planering eller någonting sånt i sig. När jag trycker på change så kan jag berätta vad den här lektionen ska handla om. Det här kan till exempel vara introduktion till matematik 2b. Man går igenom kursplanen eller något sånt här, trevligt. Här kan jag ändra tiderna om det skulle behövas. Då har jag ändrat den här första lektionen så är introduktion till matte 2b här. Låt mig uppdatera nummer 2 här också. Den får heta repetition från matte 1b till exempel. För det tänker jag att vi ska göra de 2-3 första lektionerna här. Så, då har jag skrivit in det på första här i alla fall. Klickar jag på till min kalender nu så står det vad vi ska göra de olika lektionerna här. Här står ingenting för att jag inte skrivit in någonting ännu. Längst ner så finns det olika exportformat. Du kan plocka det här till iCal, alltså iCalendar-format. Kan du få in i Google-kalender om du vill det. Det finns RSS-flöd från här. Du kan få ut det i kalkylbladsformat och i Word-format också om du vill exportera det här. Och sen ska jag visa en grej som jag är extra nöjd med. Den här veckolistan. Om jag klickar på den så får vi en lista uppdelad per vecka. Nu syns det ju kanske inte så mycket här, för jag har bara en vecka. Men det här är anpassad för att kunna skrivas ut och ge till eleverna. Jag kan se hur det ser ut när jag trycker på att skriva ut här. Ja. Här ser vi då vecka 3. Här har vi 4 lektioner. Här är ett dubbelpass, de är markerade som var sina lektioner. Och sen då vad vi ska jobba med här på varje lektion. Jag kan zooma in lite grann så syns det bättre. Så.
Det var så mycket jag tänkte visa just nu. I nästa video ska vi se hur vi kan jobba vidare med de här lektionerna och upprepa de här datumen så att vi kan ha samma tider varje vecka. Vi ses där. Hej då!